Jag och Simon har köpt en skåpbil och vi tänker nu bygga om det här till en husbil som kan tas runt i Europa. Ingen av oss har någonsin gjort något sånt här projekt innan och ni ska få hänga med på våran resa så får vi se hur det går. Hej allihop och välkomna tillbaka till min kanal. Nu är vi inne på del... någonting. Jag har varit och köpt lite grejer till vanen. Bland annat köpte jag lite mer såna här galgar. Jag valde de här vad heter det? Med sammet på, för jag tänker att de... Katten! Du är lite i vägen. Jag har köpt bland annat såna här hängare i sammet. För jag tänker att när de hänger så låter de inte så mycket mot varandra i bilen. Sen köpte vi en... vad heter det? En brandsläckare, för det måste man ju ha, tycker jag. Vi har redan en brandfilt också, vilket också är jättebra att ha. Lite mässingskrokar. Jag har köpt några andra krokar, men jag vet inte vad de har tagit vägen. Sen har jag köpt lite såna här som typ varenda vanlifers har. Om man kollar allas Instagram. Och det är egentligen typ såna här små fruktpåsar eller små shoppingpåsar. Det är en väldigt bra idé att faktiskt hänga upp frukt och grönsaker för att man både ser det är lättåtkomligt och det är liksom, man ser det och då äter man det, tänker jag, istället för att det ligger längst in i den här lilla kylen som vi har. Sen har jag också köpt en liten LED-slinga, sån här, ganska billig bara, som jag tänker att vi ska sätta... Vi ska bygga överskåp över sängen. Och då tänker jag att jag ska sätta den där under. Och den är batteridriven bara. Så att jag tänker att... Vi får se hur länge det håller liksom. Men så ska man kunna ha den på lite för så här mysbelysning, tänker jag. Sen har vi också köpt lite nytt porslin. Jag ska tända här. Till just vanen. Det här köpte vi på... GKs faktiskt. Det är alltså porslin, alltså tungt porslin eller vad man säger. Men jag kände att jag faktiskt ville ha någon form av liksom lite finare porslin och jag vill inte ha plast, för jag är så trött på de här, vad heter de, melaninplasttallrikar och bestick och glas. Utan jag vill ha liksom riktiga grejer, men nu har vi bara liksom köpt två av allt. Så det är två små tallrikar, två större tallrikar, två stycken skålar, två stycken äggkoppar, två stycken små miniskålar eller dippskålar eller vad man nu vill kalla det. Och två muggar. Så jag tänker vi ska liksom inte ha för massa personer, utan vi ska ha... för oss. Så två av allting. Och även två glas, tänker jag. Så att då är det inte så mycket på svin. Då är det det här, tänker jag. Och det är det vi ska ha. Ska jag hjälpa dig med något? Vill du ha någon leksak? Den. Cigaren. Jaha. Kattmynta. Vi har faktiskt också provsovit en natt i bilen på tomten och vi hade med oss Nova faktiskt och det gick hur bra som helst. På kvällen så bara satt vi in i bilen och liksom, nu går vi lägga oss. Hon gick och la sig, sov vid mina fötter fram till typ 4 på morgonen, då ville hon ut och kissa, släppte ut henne. Ja, funkade hur bra som helst. Hon är... en riktigt, vad ska man säga, alltså hon är en väldigt enkel katt. Hon är ingen avancerad katt överhuvudtaget, kan man säga.
Idag så är det mycket så här småfix som ska göras. Jag tänkte gå ut till bilen nu faktiskt. Och fixa lite. Katten gick precis ut. Jag tänkte att jag ska ut till bilen nu och fixa lite. Det är mycket så här småfix som ska upp. Krokar som ska upp. Småfix helt enkelt. Förvaring är verkligen den stora biten. Här har vi skönheten. En list som vi ska ha in här. Det ser lite finare ut. Alltså, kan jag få maskinen ens? Jag tror inte ens jag får in den här. Ja, eller så skriver man för hand. Ja. Det är väl det du har, alla de här hand. Precis. Jag börjar för den bitchen då. Kan man hänga med Simon in? Nej. Ja, som ni kan se så är det ju lite småfix. Här ska vi då ha en gardin, har jag tänkt. För att vi inte riktigt kanske har tid att klä in här just nu. Och här har faktiskt jag redan, klätt in med, vad heter det, högtalarmatta. Jag har köpt sånt här spraylim på Biltema och en högtalarmatta som jag bara klippte ut och sprayade fast. Och jag måste säga att det var superenkelt, gick superbra. Så nu har vi klätt in här och vi har klätt in där. Här sen vill jag ju egentligen ha trä. Om det går. Men ja, vi får se om det går. Här har jag också satt en liten lastkrok. Och den här är ju tänkt att jag ska hänga en hängmatta i. Mer om det i framtiden. Så, det som verkligen saknas är ju till exempel en dörr till vår garderob. Så inte grejerna ramlar ut. Vi har planerat att göra ett skåp här, längs med hela vägen. Ett överskåp för att få in grejer. Vi har också planerat att kanske göra någonting här. Något skåp, någonting, vitrinskåp, hylla. Vet inte riktigt än. Den här är egentligen bara en test. Så den här ska göras om. Göras riktigt, om man nu säger. Så den här ska vi fixa. Sen har vi ju även inne på, ska vi se om vi får plats här. Inne här på toan så har vi också tänkt ha överskåp här. Vänta. Så, här inne på toan har vi också tänkt ha ett överskåp. För att täcka här lite. Och här ska jag också sen kläs med väv. Och målas med, vet inte vad det heter. Men färg som är vattenavstötande antar jag. Och även ska vi ha en liten matta här. Någon form av dörr har vi ju tänkt att vi vill ha här. Vi har börjat fundera på om man inte bara ska ha ett draperi till att börja med. Något sånt.
Så toan är ju mycket kvar att göra, men här vill vi egentligen bara få det att funka för att gå på toa. För vi kommer nog inte hinna få färdigt dusch och allting så innan vi åker iväg. Och sen här i detta lilla hörnet så är det tanken att det ska vara en hylla högst upp. Och två krokar längre ner, så den här kroken ska vi flytta ner lite. Så att det blir en liten hylla och två krokar så man kan hänga sina jackor. Det kommer även bli platsen för soptunnan tror jag, längst ner. Vi får se, jag skulle gärna kanske vilja ha någon förvaring. Jag vet inte, vi får se hur vi gör. Och sen här uppe vill vi ju bygga på förvaring där med. Och det är ju typ all förvaring som kommer bli. Något vi också märkte nu när vi var ute var att vi behöver ha ett bord. Här. Stolarna går ju att snurra på. Men då skulle vi behöva ha ett sånt här... Vad heter det? Ett sånt bord du kan sätta upp. Så du fäster i väggen, typ i något fäste här nere kanske. Så att du fäster bordet och har bordet när du har snurrat runt och sitter här. Men sen kan du plocka väck bordet när du ska köra någonstans. Yes! Nu var vi också nyligen på Clas Ohlson och köpte lite nya handtag. Eller nya handtag, handtag. Till vår köksdel. Och vi tänker att vi tar läderhandtag för att man kommer gå här fram och tillbaka och stöta i varandra hela tiden. Så ett sånt handtag ser den ut. Och sen är det två små läderrem och sen är det en guldknopp på varje sida. Ja, jag tror den här blir jättebra. Nu är vi i garaget. Jag har inte klippa mig bara om ni undrar varför mitt hår är så kort helt plötsligt. Vi har fått våra batterier. Jäklar vad tunga de var. 20 kilo. 20 kilo styck? Nej. Totalt? 20 kilo. 20 kilo. Det vi tänker att vi vill fokusera på nu är överskåp. Här. Och jag hade jättegärna velat göra ett skåp inne på toan. Vi får se om vi börjar med överskåpet där till en början. Sen får vi se hur mycket vi har tid till. Men jag hade ju velat ha ett skåp här inne. På den väggen. Här. Just för att nu... Vi testsov ju en natt och allt ligger på golvet. Så man liksom lägger allt på golvet och det är ju en sån liten toa redan. Så att man får ju knappt plats här som det är. Men tänk om man har ett litet skåp här. Då kan man ha tandborsten, tandkräm, shampoo, allting som man behöver. Det jag känner att vi verkligen måste börja med det är överskåpen, över sängen. Så att vi har någonstans att lägga grejer. Vi har ju vår garderob. Men här är mer tänkt som kanske typ skafferi. Lite sånt. Så att just klädskåp behövs. Så vi sätter igång. Hur långt ner? Vår plan är ju ett överskåp. Och sen precis under överskåpet ska det vara som en liten hylla. Okej. Okay. Med glasögon och grejer. Det är ju smart. Ska det vara sol? Eller ska det vara sol? Nej, jag tror inte sol.
Ja, nu sitter vi ju fast här lite för att vi behöver lite, vad heter det, vinkeljärn. Och de har vi självklart glömt hemma. Det blir lite så när man bygger både bilen här i garaget och hemma. Ja, grejerna ligger på olika platser. Men jag tänker att jag ska se om jag kan fundera ut ett bra skåp här. Jag tänker att jag vill dölja den här lilla grejen, så skåpet ska i alla fall gå ut hit. Och sen tänker jag att det ska vara liksom hela väggen där, så man får plats med mycket. Kommer den passa? Oh nej. Ja, men du. Det är perfekt. Så kan man stå här och laga mat. Jag kan slipa lite på här nu. Nu är klockan jättemycket. Och vi ska köra hem, tänkte vi. Och det är typ så här, vi har börjat överallt. Vi har ju börjat på skåpen där borta. Jag har börjat på skåpet här. Jag har börjat på en rolig idé som jag ska ha här. Här ute. Så det är mycket så här börjat med olika grejer. Men... ja. Nu kör vi hem. Sen imorgon. God morgon! Dag 2. Kör vi igen. Vi ska bli klara med överskåpet och vi ska bli klara med badrumsskåpet. Ja, det typ det. Jag hade en liten idé igår om att jag vill ha lite kanske typ färska kryddor och lite grejer. Hade varit lite trevligt att ha när man lagar mat. Så jag kommer sätta en liten kryddhylla här. Så jag tänker att jag ska göra en liten baksida till den här som vi kan sätta. Och så ska jag betsa den i samma färg som den här. Det är kallt här. Jag tycker det är kallt. Simon håller på och bygger en liten låda till batterierna. Där ska vi ha den. Och så blir det två dörrar här. Så, då har vi en där, en här, ska det bli en här. Skönt få lite kläder. Jag har redan hunnit slå huvudet i denna.
får vi titta i din låda. Wow. Okej, så här ska du ha lite grejer. Sladdar och sånt då. Det här är ju cellerna. Vad sa du? Och det är ju själva battericellerna. Ja, och de sitter bara där. Ja, men det blir bra. Så här ska vi ha två dörrar och så en botten och en sida nu då. Sen är det klart. Så helgen är slut och vi måste köra hem. Även om vi inte riktigt har hunnit med allt vi ville. Men ja, det syns inte så mycket ändå. Det var min lilla hylla där på toan. Har ett hyllplan och lite så. Och vi har ju börjat som ni såg på överskåpen. Men ja. Och din lilla batterilåda, är vi klara? Eller nästan klar? Ja. Den ligger där. Efter handtag.